вода. На каналной по вода. Все. Vart är vi på väg? Till dagis. Till dagis, ja. Vad fin du är idag då, i dina blåa kläder. Jag gillar kanske att fotra igen som en ekorre som du säger, sluta ekorre! Som vi gjorde igår? Ja. Vill du göra samma lek idag? Ja. Tyckte du det var roligt? Ja, det är roligt att jag ska fotra så här. Du lurar mormor du. Jag trodde det var ekorren. Och så var det du som stod bakom ett träd och slängde kottar. Ja. Ah. Vilken luring du är. Ja. Ja. Men jag ser de där träden då. Ja, det är bara en liten bit längre bort det. Vi kommer ju dit så småningom. Funderar du på? Vi kommer till den där, de där träden. Ja, det är en bit kvar. Hörru! Ja. Hej! Nej!